Det här är en instruktionsfilm för hur vårdnadshavare ska logga in till lärplattformen med e-legitimation. Gå till sidan https://larplattformen.sodertalje.se eller gå och klicka på länken som ligger här på infosidan. Då öppnas utbildningskontorets portal för molntjänster. Här kan du som vårdnadshavare välja att logga in med din e-legitimation. Om du inte har en e-legitimation så kan du läsa mer om saken här under länken. Vill du veta mer om e-legitimation? Här finns också guider om hur du ansöker om och skaffar en e-legitimation. Jag väljer att logga in som vårdnadshavare med e-legitimation genom att klicka på länken. Då öppnas inloggningssidan för e-legitimation. Det finns olika inloggningssätt. Det finns inloggning med BankID, mobilt BankID, Nordea e-legitimation, Telia e-legitimation. Jag använder mig av BankID och klickar därför på länken för BankID och loggar in. Så, nu är jag inloggad på portalen för molntjänster. Och för att gå till lärplattformen, klicka på länken Lärplattformen under ikonen.